Kungen, dricker ett glas mjölk. Lilla kaninen gillar den fina blomman. Lilla valpen läcker med en prickig bollo. Ugglungen bor i ett träd. Björningen har på sig en nattmässa. En nattmässa, vovå. Pingvinungen tycker om ett läsa. Lilla krokodilen läcker med en båt. En båt, vovå. Ängkungen plaskar i badkaret. Plaskar i badkaret, vovå. Oh. Lilla appen äter en god banan. I know. En god banan, vovå. Lilla lammet här på sig en fin tröja. Går på något besam, vovå. Där måste lilla kaninen. Salam, vovå. Salam, skuskade, vovå. Skuskade, vovå.